Hej allihopa! Idag tänkte jag göra en haul. Och jag var ju på Guns N' Roses i lördags. Och då köpte jag lite grejer mer än vad jag hade tänkt. Så jag tänkte bara, ha, varför inte göra en haul? Sen så fick jag hem mitt paket från JFR i måndags. Sen var jag även på stan och köpte en sak. Så jag tänkte att det var a big haul. Ja. Så vi kör igång på direkten. Jag tänkte bara säga en sak. Ni får ursäkta ljuden i bakgrunden. För min pojkvän spelar. Så ni får stå ut med hans klickande och sånt där. Men ja. Vi kör igång. Ni kan börja med när jag var på stan då. Fast det var bara en grej. Så, ja. Den här, hörni. This one. Alltså jag har velat ha den sen jag praktiserade på spottringen. Ja, den är från spottringen då, glömde säga det. Jag har velat ha den sen jag praktiserade där. Som var för några veckor sedan. Och nu äntligen köpte jag den. Ja, I love it, säger jag bara. På grund av att jag inte köpte den för, alltså då när jag praktiserade var för att jag tyckte att den var lite för dyr. Men nu så tänkte jag, nej, den är värd 250 kronor. Men när jag var där och köpte den, tror inte jag fick lite rabatt. Jag bara, åh, tack. Så ja, jag är jätteglad. Sen fick jag då paket från JFR. Och där i så låg en CC cream i färgen Fair. Alltså den ljusaste av alla. Av alla. Ja, och jag trodde liksom att den skulle passa min hy. För jag är väldigt blek. Alltså vit eller ja. Jag tycker jag är väldigt vit i hyn. Men när jag testade den så var den jättemörk. Alltså riktigt mörk. Jag vet inte riktigt varför den är så mörk. Alltså, nej, jag blir jättebesviken. Men alltså, jag har på mig den nu och jag vet inte om det syns någon skillnad på min hals och ansikte. Hoppas jag inte. Så ja, den är från Sleek då. Sen köpte jag även också en Face Form Contouring and Blush Palette från Sleek också. Och då är det då en bronzing, nej, vad säger jag, contouring, jag kan inte prata, vad heter det? Vad heter det? Highlighter och rouge. Alltså shit, vad svårt det var att komma på det. Så ser den ut. Som ni ser så har jag då råkat sätta nageln i highlighten. Och det var inte riktigt meningen. Ja, contouringen, den testade jag idag då. Och den är verkligen pigmenterad. Och det, ja, man behöver jättelite för att, ja, man behöver inte ta så mycket helt enkelt. Och rougen funkar jättebra också, highlighten, alltså jag trodde den skulle vara mer pigmenterad. Men det funkar helt okej ändå. Så nu över till Grand Samarkand. Oj då. Vi kan börja med Gina Tricot. Kan vi göra. Ja. Från Gina Tricot köpte jag ett glitternagellack. Som är riktigt, riktigt glitter och glamour. Det är Gina Tricots egna nagellack då, Beauty Nails. Och ja, den glittrar och glammar kommer, eller ja, den glittrar och glammar riktigt mycket. Oj. Det var inte riktigt meningen. Vad hände? Alltså jag tror inte det är riktigt min dag idag för allting går så här sönder.
Ja. Ja, vi tar det sen. Jag har på mig nagellacket idag. Och jag älskar det, verkligen. Så ja. Nästa grej som jag köpte på JNTK är ett par solbrillor. Det var inte meningen att jag skulle köpa solbrillor. Jag bara hittade dem och så tänkte jag bara, men ja, varför inte? De är blåa och det är pilotbrillor och de var billiga. Ja. Sen kan vi då ta Big Book. Big Book. Och nu hörni kommer den här historien om att allting går sönder. Men först, jag köpte två linnen. Jag säger att, alltså det var typ... Ni vet ju varför det är så dålig kvalitet. Två för 150 var det i alla fall. Ett grått köpte jag. Och så är det liksom så här spets i här uppe. Ja. Sen köpte jag även ett likadant linne i rosa. Men nu hörni. Det gick sönder. Alltså. Jag skulle ta på mig det och dra ner det så här. Alltså jag bara drog ner det för att det liksom fastnade. Fast jag drog ju inte så här jättehårt, utan jag skulle ju bara dra ner det som man brukar göra. Man ska inte behöva vara så jätte försiktig för att dra ner det liksom. Och det bara lossnade. Och jag blev jättearg för att jag blev jätteglad över att jag hittade detta. Men ja, så är det. Men alltså, för jag, när jag var på Big Book så såg jag ett annat linne. Och då var så här spetsgrejen sönder. På det här bandet liksom. Så jag bara, men den kan jag ju inte ta, den måste jag ta en annan liksom. Så ja, det är alltså dålig kvalitet på dessa linna. Så jag kan ju inte rekommendera dem. Tyvärr. Men annars är de jättefina. Sen kan vi ta H&M. Där inne köpte jag en bronzer. Jag är lite skeptisk när det gäller, vad heter det, H&M:s egna smink då. För att, alltså det känns som att de inte är så bra. Men just detta bronzing-puret är, det är bra. I promise. Fast, ja. När jag testade idag, jag tyckte det var liksom, jag vet inte. Nästa grej, köpte jag en concealer på H&M. Det var alltså, personligen så vill inte jag betala så mycket för concealer. Men det är väl bara jag antar jag. Men, ja. Så jag köpte en sån här billig. Det är från L'Oreal Paris. Perfect Match. True Match. Någonting. Ja. Och det är det ljusaste av alla. Nästa grej. Köpte jag ett kalsonger till mig själv. Nej, jag ska. Nej. Jag köpte tre pack för, vad var det, 150 typ. Jag tänkte att min pojkvän, han behöver det. Och han var hemma och mådde dåligt, så jag tänkte, ja, han förtjänar det. Men, så jag köpte dessa och två par till som jag inte kan visa nu, för ett par har han på sig antagligen. Sen kan vi ta till min favoritbutik, Lager 157. Det var första gången jag var inne där. Och liksom, när man går in i butik så vill man ju, vad heter det? Alltså man vill se alla produkter när man går in i butik. Alltså man vill inte se så här jättemånga kläder i ett hörn som är hoptryckt så här, alltså ja, ni förstår. Men när jag gick in i den här butiken, det var så stort och man såg verkligen alla kläder och produkter. Det var hur fint som helst. Inte nog med det är väldigt bra priser. Alltså det är inte så här jättebilligt, men det är billigare än
grön sammetskant till exempel. Så ja. Så där inne köpte jag en helt vanlig basic t-shirt. Med en ficka där nere. Och ja. Och där inne köpte jag även en kjol. En utsvängd kjol så här. Jag har typ alltid velat ha en sån, men jag liksom inte tagit tag att köpa en. Men nu gjorde jag det. Och det är jag glad över att jag gjorde. Sen efter vi hade varit på Lagerna 57 så gick vi in på Europen. Och där inne så var det så här. Vad var det? 4 smycken för 50 kronor. Och då passade jag på att köpa lite smycken. Och där inne köpte jag då dessa örhängen. Och det är gröna fjädrar med gulddetaljer på. Ja. Sen köpte jag även 2 par örhängen då. Alltså det är typ, jag vet inte, rosa plastdiamant. Nej men... Ja, och så är det en massa diamanter runt om. Jag tycker de är jättesöta. Det är verkligen min favorit. Sen köpte jag även dessa hänger jag på mig. Och det är helt vanliga pärlor. Stora pärlor. Jag har ett par som är likadana såna här, men ett örhänge av dem har försvunnit. Så jag bara yes! Jag blev jätteglad när jag såg dem. Liksom, de passar ju till allting. Man kan ha dem där som, tycker jag. Sen köpte jag även ett halsband. En guld kedja. Och sen lite större kedja där det är typ, jag vet inte vad färgen heter. Men den passar min klocka, så jag tänkte att jag köper den. Alltså den är väldigt lätt och det tycker inte jag om. Alltså den känns plastig liksom. Men, ja, det går. Så, ja, just det. Sen så, i sista minuten så gick jag in på New Yorker. Och jag köpte då den här. Alltså, oh, jag blev jätteglad när jag såg den och att den passade och allting. Den är typ min favorit av allt här, nästan. Innanför så har den sånt där mjukt gosigt tyg som är så himla skönt. Så den är väldigt varm, även fast den är väldigt tunn. Den är väldigt varm. Så man kan nog inte ha den så här på sommaren, tror jag inte. Fast man kan ha den typ sena kvällar när det är kallt. Ja, det var det hörni. Hoppas hela videon och jag kommer länka alla produkter i beskrivningen om jag hittar dem. För New York finns ju typ inte och sådana affärer. Och de kanske tar ett slut på hemsidan till exempel. Så jag får se om jag hittar dem. Men om jag gör det så länkar jag dem i beskrivningen. Annars får ni... Ni får ha det så jättebra och hoppas ni gillar videon. Hejdå!